Hej och välkommen till Information Talks by Sigma Technology. Vi på Sigma Technology Information har dragit igång en programserie i talkshow-stil där vi kommer presentera en serie korta förinspelade program och vi kommer ha med oss två stycken intressanta gäster varje gång. Programmen kommer vi sedan publicera på våra digitala kanaler. Idag är vi i Karlskrona. Men vi kommer även att spela in ifrån en del av våra andra kontor runt om i Sverige. Dagens ämne. Ja, många av våra kunder lokalt och globalt funderar över hur de skulle kunna migrera sin nuvarande tekniska information från tidigare plattform och skrivprocess till en ny. Eller kanske hur de vill börja om på nytt med ett helt nytt projekt. Så i dagens program så kommer vi prata om och visa exempel på detta. Vi kommer utgå från en av våra större kunder, men principerna gäller ju för även mindre kunder och projekt. Med oss idag så har vi Malin Andersson och Stephan Quist. Välkomna! Hej. Trevligt att ses, jag slår in er. Innan ni sätter på er mickarna så kan jag presentera lite vilka ni är. Malin, du har ju bakgrund som teknisk skribent och projektledare. Du har varit ansvarig för genomförandet av det här migrationsprojektet och det är som det vi kommer att prata mer om idag. Och du Stephan, du är enhetschef och ansvarig för Malins uppdrag och du har också agerat sakkunnig inom Sigma Technology för den här typen av projekt. Välkomna hit! Tack så mycket! Jag tänker vi börjar... Vad var bakgrunden till kundens önskan om att genomföra den här migreringen? Vem vill börja? Ja, jag kan väl börja. I stort så var det väl två olika saker. Det var egentligen komplexiteten i den produkten man utvecklade. Och att man såg att flera olika varianter av den här produkten skulle släppas med högre takt. Och sen samtidigt så såg man ju att informationsmängden som följde med den här produkten ökade dramatiskt. Mm. Och då kände man att man behöver göra någonting åt detta. Ja. Vilka övergripande utmaningar identifierade ni tillsammans och tillsammans med kunden? Ja, jag kan köra. Det var ju... Man samtidigt som man tittade på att man behövde förbättra sin struktur, sitt innehåll, så funderade man också på hur ska vi kunna utbilda alla som ska jobba i de nya verktygen och hur ska vi kunna göra den här migreringen samtidigt som vi fortsätter leverera den produkten som vi faktiskt håller på med. Det såg man ju samtidigt också att mjukvaran kommer att återanvändas på flera olika platser till flera olika produktvarianter. Då vill man kunna göra likadant med delar av produktinformationen och kunna återanvända den på flera olika platser. Det var väl ett stort utmaning. Alltså. Mm. Du håller med Malin, eller har du någonting att tillägga kring? Ja, nej, det var just de stora bitarna. Sen var det ju detaljer i liksom kravställningen som kunden hade. Ja, hur valde ni sen att lägga upp projektet? Globalt så togs det ett beslut att göra en studie, vilket CMS som passade bäst för kundens behov. Så man gjorde en quick study och som ett resultat av den så valde man Dita CMS som både är ett verktyg men också en öppen standard. Och när man hade gjort den studien så togs beslut om att vår produkt skulle migreras som en del av produktsviten. Och då utsågs ett team där man valde personer som redan hade jobbat med den gamla produkten att migrera. Eftersom man också tog beslutet att migrationen skulle göras i samtidigt som vi levererade och producerade information till releaserna. Så då gjorde vi en pilot och det visade sig vara väldigt viktigt eftersom i piloten så tog man kraven från produktledningen. Hur vill vi kunna leverera vår information efter projektet? Vad finns det för livscyklar? Vad finns det för krav på återanvändning och så vidare?
Och då i piloten så testade vi. Då tog vi innehåll från vår nuvarande produktsvit och applicerade de kraven på verktyget för att prova dels hur lång tid det tar att migrera ett visst antal topics och vilken komplexitet innebär det. Vilken utbildning behöver vi ge de som ska utföra det. Och vilka estimat kan vi ge in till projektet att så här lång tid kommer det att ta. Mm, just det. Mm. Jätteintressant, Malin. Nu har du beskrivit förstudien och piloten. Vad jobbar ni med sen? Sen gick vi in i en förberedelsefas där vi planerade projektets olika faser och hur lång tid det skulle ta, hur mycket budget vi behöver och vem som skulle bidra, vilka krav som vi eventuellt inte hade än. Därefter så förberedde vi innehållet. Vi höll informationssessioner med de olika sajterna och förberedde både produktledning och projektet i stort för att den här förändringen kommer att ske. Den största delen var också att ta det innehållet som vi hade och förbereda det för migrering, skriva om, ta bort länkar och så vidare som skulle komplicera migreringen. Mm. Då förstår jag. Sen gick vi in i en fas där man utbildade både skribenter men också mottagare av de som ska verifiera när vi har gjort migreringen. Skribenterna i projektet var de som också förberedde innehållet, så detta gjorde vi ganska tidigt och sen gjorde vi kontinuerligt under projektet utbildningssessioner. Sen var det dags för migrering, ja? Det var det, ja. Men när allting var klart så var det dags för migrera. Och en viktig detalj egentligen i det här projektet var just att eftersom man hade en sån stor mängd information och en ganska hög hastighet i hur ofta man levererade sin produkt, så sa man i detta fallet att då skulle man hålla det här migreringsfönstret så litet som möjligt, så man slapp att underhålla två uppsättningar med information. Så att den här migreringsfasen var ju ganska intensiv och gjordes under en kort period. Jag kommer mycket väl ihåg. Man försökte välja en tidpunkt där man hade inga stundande viktiga leveranser eller liknande, så att man hade lite möjlighet att göra fel och göra om och göra rätt om det skulle hända någonting. Så det var ganska mycket att ha koll på de cyklerna där. Mm. Och likadant att vi planerade migreringen tillsammans med releaseprojekten så att inte det kraschade med varandra. Mm. Ja, men det var ju det. Och efter det så var det dags att verifiera innehållet. Det tog ju också en del tid beroende på innehållet, mängd och så vidare. För man får ju tänka lite att här går man kanske från större dokument. Man ser till att bryta ner det i mindre delar som ska kunna återanvändas. Så varje enskild del måste ju fungera även. Och det var ju tusentals och åter tusentals delar som behövde verifieras. Och bilder och text och annat. Så det var en viktig del för att se att man inte hade tappat någonting. Och att allting skulle funka även framåt. Så det gick ju vägen, tycker jag. Bra. Du har nämnt lite kring... Ja, förlåt. Var det sista steget? Nej. Ja, jättebra. Ni nämnde ju lite verktyg och standarder och sådär. Skulle ni vilja bara förklara dem lite mer ifall alla inte känner till DITA till exempel? Mm. Innan så hade vi ett content management system, ett CMS som vi använde och skriva mer hela dokument. Medans i DITA CMS så finns möjligheten att skriva mer modulärt och återanvändbart. Så om man säger en topic, som det heter, då ska svara på en fråga. Och så begränsat ska det vara för att man ska kunna återanvända det i olika kontext och pussla ihop till en större sammanhang. Och det var väl en av skälen till varför detta verktyget valdes, för att man vill förbereda sig på möjligheten och
ta mindre bitar av produkten och sälja i olika konstellationer. Av de här delmomenten ni precis beskrev, vilket var det viktigaste? Och varför? Ja, piloten måste ha varit den viktigaste. Det kan väl vara en sån, tror jag, faktiskt. Ja. För utan möjlighet att provtrycka processer, provtrycka nya strukturer, se så allting funkar och att i praktiken går att göra det, så har man inte kommit tillräckligt långt, ansåg inte vi, utan den var definitivt det som gjorde att man visste hur lång tid det kommer ta, alltså i alla fall mer exakt än innan, och vilka problem man kan stöta på. Så att verkligen piloten. Ja, piloten. Och därefter skulle jag säga utbildningsmomentet, för att det är ett annat sätt att tänka när vi skriver. Om man skriver hela dokument och man tänker att läsaren läser från början till slut, eller om varje topic ska kunna leva för sig själv, så att säga. Just det. Det är stor skillnad, förstår jag. Mm. Vad blev resultatet av det här projektet? Och vilka lärdomar har ni dragit? Ja, stora frågor. Ja, men det är ju så. Men den största förändringen, den största, det bästa resultatet med det hela var att nu hade man all sin information över i ett verktyg och i en standard, en öppen standard, som är redo för liksom framtidens utmaningar. Man är redo för att leverera i många kanaler, och man har möjligheten att bygga olika produkter i framtiden och fortfarande ha innehållet redo för att kunna sätta samman i olika konstellationer. Jag skulle säga att det är dem. Och sen så ett resultat man har sett är att man har ju, tack vare att det är en öppen standard, lösningarna finns på plats i alla fall till stor del, så har man ju minskat sin egen kostnad för att underhålla en egen företagsstandard. Så man ser ju att nu delar vi kostnaden med alla som använder den här öppna standarden, och ett helt annat arbetssätt med en lägre kostnad. Mm. Har du något där som projektledare för detta? Lärdom? Lärdom är väl att från ett projektledarperspektiv så var det viktigt att vi satte upp milestones under vägen, så att man kunde känna att deltagarna kunde känna att man liksom kunde vara nöjd och att man kom framåt i projektet. Det är ett stort projekt. Denna kunden hade mycket informationsmängd som skulle transfereras, och så gjorde vi det samtidigt som produktion av ny information skedde. Och då var det viktigt att vi planerade in att så här långt ska vi nå, så här mycket ska vi ha gjort. Och när vi hade gjort det så firade vi det, och sen så gick vi vidare. Så det kändes viktigt, så att man, annars blir det för stort att se allt. Absolut. Ja, det här var jätteintressant att höra mer om, och vad roligt att projektet blir lyckat. Ja. Men då säger jag stort tack till Malin och till Stephan för att ni kom hit och berättade om det här idag. Tack så mycket. Idag har vi alltså pratat om möjligheter och utmaningar med migrering av teknisk information. Och det är ju som sagt applicerbart för stora kunder, stora projekt, mindre kunder, mindre projekt. Jätteintressant att höra. Och ja, det är dags att avsluta dagens program. Om du som har tittat och lyssnat på detta har några kommentarer om det här avsnittet, om du vill diskutera någon av de här frågorna vidare med oss, om du har andra frågor du vill att vi ska ta upp, eller du kanske vill vara med, då får du jättegärna höra av dig till oss. Och det gör du via e-postadress informationtalks@sigmatechnology.se. Alltså informationtalks@sigmatechnology.se. Tack för idag!